I dagens Sparpodden pratar vi bland annat om... Det är också mitt bästa tips till dem som drömmer om att bli entreprenör eller företagare. bästa dagen att sälja ett dåligt bolag, det är går. Men den näst bästa dagen att sälja ett dåligt bolag, det är idag. Jag är en känslomänniska. Jag tycker börsen är jäkligt roligt Så jag kunde inte låta bli att ha där. 25 år gammal, men redan en rutinerad programledare inom finans. Han har jobbat med mig i fem år tidigare. Han driver egna bolag och är en gedigen aktiesparare med mycket insikter. Jag säger varmt välkommen, Albin Kjellberg. Tack så mycket, du, Albin, det känns som att eh, på något sätt är din story lite av min story men på ett annat sätt så är din story helt unik ifrån min story. Vart, vart är det vi börjar för att förstå finansmannen Albin Kjellberg? Ja, eh, bra, bra fråga. Finansmannen kanske att ta i. skulle skulle vilja kalla mig för gycklare och hovnar i, i finansvärlden. Bara köra på och försöka underhålla och, och få folk att tycka saker är kul. Men, nej, men jag, jag började, min, min väg in i finans... och liksom att Jag har alltid velat jobba med aktier och den vägen in började jättetidigt, för jag kände redan när jag var 15 och det är ju både, både lillgammalt och, och märkligt kanske. Men kanske också därför jag inte hade jättemånga kompisar heller. <laughs> men, men det var att jag ville jobba med aktier, det visste jag redan då. Eh, och, och sen så växte det ännu starkare under gymnasiet. Då, då visste jag verkligen inte att jag ville jobba med aktier. Och då är det lite kul med tanke på att vi sitter här. för att när jag väl blev 18 år så, så tjatade jag mig in på Nordnet. Och då, det ska jag, verkligen säga så att jag, jag tjatade mig in att få, få börja jobba på Nordnet. Och då som Jag satt och ringde till nya kunder på, på kvällar och välkomnade dem. och så där. Alltså när Du tjatade, du hängde ut dem på Twitter också och sa att ja. ni måste svara mig. Ja, Exakt. För att Jag sökte jobb, här och det var ingen som svarade på mina ansökningar. För att det de sökte var folk som gick på högskolan eller universitet som ville att extra extrajobb, alltså studenter. Jag gick gymnasiet, det var inte det de sökte. Men, men då, så, då hade jag inte jättemånga Twitter-följare, men ett par hundra. Och och då så skrev jag eh, och På den tiden funkade Twitter så att om du taggade någon så syntes det inte. Men satte du en punkt för det syntes det för alla. Så Jag skrev punkt att Nordnet, så att alla som följde mig skulle se. att Jag skrev till Nordnet. Eh, Och så skrev jag ungefär hej jag sökt jobb och ser jag får inga svar. Det verkar som det kommer bort i papperskorgen. Eller hur, liksom, hur ska jag göra för att det ska komma fram? Och Då ringde några dagar senare Eh, eller Då svarade Faras, eh, som eh, fantastisk herre som jobbade här och, och, och sen jobbat på andra ställen också, men som jobbat med finans länge, eh, och, och svarade och sa att eh, men jag, ska, jag ska kolla vart jag tagit vägen. Och sen Några dagar senare då ringde en annan, annan kille, som heter Rami, upp mig som var chef här då för den där avdelningen, som jag sen började på sen och sa att han hade fått tips om mig av Faras. Så att, och det var inte det jobbet jag hade sökt, men, men då hade de ju ändå hittat något annat. åt mig. Nej, för det, det ska sägas att i en värld jag upplever... för Vi kan väl spoila att jag har jobbat med det i fem år mm. på EFN. så upplever jag att det är väldigt mycket fokus på utbildning. Man ska ta Kandidat det är liksom standard, master ja, men det är väldigt plus i kanten. Och Sen så kommer det som en fri, frisk fläkt att det går att slå in på finansbranschen och göra det bra dessutom, och gå din väg direkt från gymnasiet. Mm. Och du var inte ens klar på gymnasiet, eller? Nej, när jag började jobba på Nordnet och på, sitta på kvällar gick jag fortfarande i trean på gymnasiet. Och sen eh, lyckades jag klamra mig kvar här, så efter jag slutade gymnasiet... Eh, jag, jag, jag hade drömmen faktiskt, eller tanken att jag ville gå Handelshögskolan, eh, men, men hade för dåligt betyg i matte. Och eh, då tänkte jag, jag ska tänta upp det där mattebetyget, så tar jag handelsen... Och då så, vad ska jag göra under tiden? Men då kan jag jobba här på heltid. Så då, då lyckades jag klamra mig fast och jobba på Nordnet. Det som hände dock var att till våren när det började bli lax att söka högskola och universitet så hade jag fortfarande inte tentat upp det där mattebetyget. <här> och mitt i det, så något som också hände, då var att då började det också höra av sig folk som ville rekrytera mig vidare bort härifrån. Och den som, de som drog det längsta strået då, det var EFN och Carlott som hörde av sig. Så då började jag efter att ha, ha jobbat här och i två år så började jag jobba på EFN istället. Och, och att jag började jobba då med liksom, ja, finans-tv och finanspoddar det är bara ren slump. Det var ju ingen tanke att det var något jag ville göra. eller så. Jag visste att, att jag ville jobba med aktier och finans. Men vad jag ville göra inom det, om jag ville vara aktiemäklare eller jobba med corporate finance eller vad jag skulle göra, hade ingen aning. Så det var bara ren slump att jag hamnade där. Och den här Charlotte är ju Charlotte Stjärngren. Exakt. Som eh, rekryterade både dig och mig till LFM. Faktiskt, mm. faktiskt. Jag skulle säga att Det var en av de märkligaste arbetsintervjuerna jag någonsin varit på. Det var hon och eh, Anna Fagerström som, var, som senare blev vår ansvariga utgivare. Och jag kommer ihåg att Charlotte tittade i mobilen hela tiden i intervjun. och plötsligt när jag säger någonting så tittar hon upp som om det var det mest konstiga man någonsin kan säga. Och Sen tittar hon ner i mobilen igen, och sen mitt i vår diskussion så bara avbryter hon och bara vad har du för aktier? Och Det var tydligen en väldigt viktig fråga. för... Beroende på vad man svarade så... fick hon en bild av vad det var för typ. Och, nej. Jag fick eh. samma fråga, faktiskt. Men, men... Nej, Hon gör det på alla. Ja. Jag vet det. Ja. Det, nej. Eh, det var verkligen eh, speciellt. För Jag kommer ihåg att jag började där. Jag upplevde dig som en otroligt, otroligt översnäll och glad person. <laughs> det var väldigt, väldigt speciellt. Och Sen eh, skulle vi slå oss in i... Eh, Finansbranschen... för Vi var ju ynglingar. Det var inte så att vi stoppades upp på programledarjobb på toppen på en gång. Nej. Hur var den tiden för dig? Det var tufft. Jag visste, i och med att jag inte, Det var inte ett jobb jag hade sökt, och det var inte en färdig roll. Det var inte så att de sa, okay, men vi vi söker... Eller okej vi, vi rekryterar in dig som programledare eller reporter. Eller du ska göra Det, eller det. Utan det. var ju ungefär... Du får hitta din egen plats, du får skapa din egen plats. Och jag var inte redo för det. Alltså jag var ju för ung och hade för lite arbetslivserfarenhet för att hamna i en sits där jag ska skapa min egen plats. och jag hade ju aldrig gjort ju Det förut. så det förut var ju väldigt svårt och jätteknepigt och det tog ju lång tid för mig att, att göra det. Så, så första två åren där så, så ja, var ju bara egentligen en, en, någon slags dimma där jag knappt minns vad jag gjorde och inte gjorde. utan Det var ju först år tre som jag började göra lite program som folk såg. och, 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 och hade väl börjat komma igång... jag tror Det var kanske år två jag började göra uppe sitta kväll Eh, och, och, eh, ja, då började jag få göra lite grejer, men framförallt år tre då jag började göra andra saker. verkligen. Började, det började liksom bli på något sätt att jag, jag är framför kameran och, och gör program. Och eh, Uppesittarkväll är ju någonting du fortfarande gör idag. Så att det var ju en, du startade inte den men du tog upp den och sen så jobbade vi mycket på den på EFN. Och jag vet att du var väldigt driven. Alltså Du jobbade stenhårt med den. Ja. Men så fort man hittade någonting som var ens grej, så ville man inte släppa den. Eller liksom Så fort man hittade någon slags öppning för att kunna skapa sig någon form någon av roll och plattform att faktiskt göra någonting bra och synas Då vill man ju verkligen göra någonting bra av den. För Man hade ju väntat på den öppningen. Det kan, kan ju vara säga att att säga att det skulle faktiskt dyka upp någon, någonstans där man kunde få känna att det här är min grej. här. Och... Ja, du sitter... I den rollen så stannar du ju du är fortfarande kvar på EFN, eh, även om du jobbar kanske mindre än heltid. Jag konsultar åt dem numera. Ja, du konsultar. Mm. Eh, så, så var det ju ändå en stor del av din uppväxt. Ja. Och Känns det nu mera som en självklarhet att du ska vara framför kameran framöver också, eller är det någonting som du känner... Ah. Nej, men det, det, är ingenting, det är inte ett måste för mig att jag måste vara framför kameran. Jag har, jag har, aldrig, jag, har aldrig, jag har aldrig tyckt att det är jobbigt att vara framför kameran men jag heller aldrig känt att det är någonting jag verkligen måste göra. Så jag skulle kunna tänka mig att göra annat också. Men jag tycker att det är extremt roligt. Så att Jag fortsätter gärna att göra tv och videopoddar. Och jag har ju med åren börjat tycka att det är extremt kul. Så Jag är glad så länge jag får fortsätta göra det. Och precis... Som vi märker, att när man har en, är programledare för finans så får man ju träffa ganska intressanta gäster. Jag antar att du har precis samma upplevelse att man får ganska mycket intressant kunskap därifrån när man själv ska investera. För under hela den här tiden så har du ju faktiskt investerat på egen hand. Ja absolut, och jag, det var ju därför jag, jag ville börja jobba med det här. För Jag handlade ju aktier redan då när jag var 15 och kände att det här vill jag göra. Och har ju handlat sedan dess. Så att I år firar jag tio år som, på, på, på börsen, eh, vilket är rätt kul. Eh, och det är ju rätt bra jobbat. <laughs> För, det är rätt bra jobbat sen jag var 25. Ja. Eh, och, och jag har alltid tyckt att det är kul. Jag har alltid velat jobba med det. Jag har alltid tyckt att det är roligt. Och eh, Förhoppningsvis har man ju blivit bättre med, med åren också. Av att både, Ja, men ha, ha möjligheten och chansen att få jobba med att ställa frågor till folk som är smartare och duktigare än en själv och kan mer för att suga in lite av deras kunskap. Men också har jag väl förhoppningsvis hunnit göra lite misstag redan och lärt mig av dem också. Och eh, vi har, ja, Nu när vi ändå pratar om dina egna investeringar så blir bara en tittare som frågade vilken som har varit din bästa investering i procent. Mm. Och det, jag tror jag vet svaret. <laughs> men, eh, och det här måste ju, ja, jag tolkar den här. Det måste ha hänt liksom, historiskt. du sitter i nu. Nej, exakt. Nej, den bästa investeringen jag har gjort i både procent och kronor det var när jag... 20, jag tror att det var 2017. Jag är ganska säker på det. köpte det som då hette Nordic Leisure. kan ha varit Leisure. Det var 2017. Eh, och Sen blev en labs och Där gjorde jag flera hundra procent. Eh, jättemycket pengar. Eh, och Det var ju jättekul. Det är ju, det är, å ena sidan så är det, var det kul att få en sån full fullträff. Å andra sidan så undrar man ju vad, vad man gjort för fel för att inte utvecklas sen dess och hitta nya fullträffar som, som är så bra. Man kanske har stagnerat lite, vem vet, som, som investerare. Men det var, det, var, det var kul, för det var en rejäl fullträff och det var också första gången jag kände att jag verkligen hade gjort tag allt från A till Ö. Jag hade hittat bolaget självt, alltså upptäckt det själv genom olika screeningar och, och, och På, på liksom börsdata hade jag screenat och så hade jag verkligen räknat. Jag hade eh, både målat upp ett scenario om vad som ska hända. Och Det, det som var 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 att det grejen ett bolag som nyligen hade sålt ett varumärke som var en stor del av bolaget. De ett bettingvarumärke. Så Kvar satt bolaget med framförallt en kassa. Och någonting ska de göra med den kassan och då så räknade jag ut ungefär att men kan de investera den i, i, i nya företag som ger så här mycket eh, i avkastning varje år, vilket är en... Jag kommer ihåg att jag räknade med en rätt modest avkastning. Eh, då borde värderingen på nuvarande vara så här mycket och så kommer jag fram till att det var extremt billigt. Och Det som var så roligt var att, och det, det var ju också mer tur än skicklighet, men bara några veckor efter att jag hade köpt, då kom första investeringen där de använde pengarna. Men sen ska man också komma ihåg att det räcker inte att tjäna pengar på aktier, det räcker inte bara att hitta ett bolag som har pengar att investera. De måste köpa rätt saker också. För det är ju lätt att ha kassa och förvärva bort den på, på, på strunt. Men de köpte rätt saker. Och Då ja, började det ticka in och kursen började stiga och, och det gick bra. Sen hade jag tur att jag, det, den har ju liksom haft både uppgång och fall. Eh, och Jag sålde väl, eh, visserligen långt ifrån toppen, jag sålde för tidigt sålde men, men, men jag säkrade hem i god tid. Fin minst. Ja, lite, lite kul hur vi skilde oss 2017. Uh. Du, jag kommer ihåg att du tjatade rätt mycket om det här bolaget. Och uh. jag hade Tobin Properties som gick käpprätt åt skogen <laughs> eh, i och med amorteringskravet. Då. Äh, det var, eh. Nej, man kan verkligen säga att våra kurvor gick olika håll 2020. Just där och då i alla fall. Kanske du har fått det vansch lite senare. Du har varit en så jäkla irriterande investerare. Du har alltid prickat så här. Hur jäkla tur som helst. Jag kortade börsen så här igår. Jag var där. Kanske du kortade för tidigt. Så bara ser man börsen går ner och ner och ner. Vad gör han? Hur gör han? Nej, irriterande. Eller så berättar jag bara om de bra affärerna för dig och gör mig runt de dåliga. Ja, men det är det. Det för jävla. Men en sak som jag kommer ihåg, och vi brukade jogga ihop. Ja. Och jag har inte i närheten av din kondition. För Det var sjukt, alltså det var bara du som pratade och jag bara nickade. Liksom. Ja. Och så bara liksom tjatade du hål i huvudet på mig om Lyko. Ja. Det var också en annan... Eh, va, va, det var väl ändå en, en fullträff? Eller? Ja, det, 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 var, det var en fullträff. Det... De var fortfarande halvfärska på börsen, men hade harvat på ganska mycket. Alltså Kursen hade väl rört sig ganska sidledes och, och eh, de lyckades jag fånga upp precis innan den här inflektionspunkten där de började visa viss lönsamhet. Eh, och, och, och det, det var ju då värderingen och kursen började dra när de började visa att vi kan gå break-even eller bättre. För de var i en tillväxtfas där de backade för att kunna alltså liksom investera pengar i att växa kraftigt. Och med all rätt så finns det ju alltid någon form av skepsis från börsen och framför allt nu i år har det blivit en ännu skarpare skepsis mot bolag som växer och växer, men utan att göra vinst. Eh, och, och när de bevisade att men vi kan göra vinst om vi vill, då började börsen eh, uppvärdera dem. Och jag kom in där strax innan, för jag började se att eh, i, i lönsamheten, att nu, började, nu börjar liksom skalan bli så bra att lönsamheten börjar komma. Och, och det var väl också, jag skulle vilja säga att Analysen var rätt men sen var det ju timingen tur och det var också lite tur med timingen i Nordic Glacier och det är väl det som är den gemensamma nämnaren för de lyckade affärerna jag gjort att jag haft tur med timing för jag är en rastlös människa så ibland när jag gjort rätt analys men det har tagit för lång tid för ett bolag att börja stiga eller liksom det jag trott ska spela ut ska börja spela ut så blir vi rastlös och sålt så att ja, De gånger jag har gjort som bästa affärer har jag haft tur med tajmingen. Och jag måste nog ha lite tur med tajmingen för att ha tålamodet. För jag är tyvärr lite för rastlös och tyvärr lite för mycket känslomänniska för att vara en riktigt bra investerare. De bästa investerarna jag känner, och framförallt de bästa tradersen jag känner är såna här riktigt kyliga maskiner till människor som, som inte blir stressade av att deras trade går åt fel håll eller deras bet går åt fel håll. Utan de, har, de, de har kalkylerad risk, de sitter och väntar, de är lugna med det. Och, och Det är inte jag. Jag, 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 är inte riktigt, jag har inte den disciplinen. Och eh, Om vi vänder på det... för Vi har fått en ganska intressant fråga från Carl Henryd, som undrar, nyfiken på är Hur han tar sig igenom en förlustaffär så snabbt och smärtfritt som möjligt? Eh, givet att det var något han verkligen trodde på, ville skulle lyckas. Mm. Ja, men det viktigaste sättet för att ta sig igenom en förlustaffär det är så snabbt och smärtfritt som möjligt, det är att bästa dagen att sälja ett dåligt bolag, det är igår. Men den näst bästa dagen att sälja ett dåligt bolag, det är idag. Och, och, och Det där är någonting som jag har kämpat med som investerare. som jag tror Att många kämpar med som investerare Att klippa navelsträngen till bolag som inte levererar. För Man sitter där och tänker att snart vänder det. Okej, okay, jag ska sälja, men den ska bara studsa upp lite först. Eller den ska bara tillbaka till noll tillbaka Sen säljer jag. Men problemet är att ett felköp, ett, dåligt bolag, ett bolag som inte levererar tenderar, det inte alltid så, men tenderar tyvärr eh, ofta att fortsätta att inte leverera. Och Det finns sällan då någonting att vänta på. Att vänta på något studs som inte kommer eller att vänta på att de, de ska tillbaka till noll innan du säljer. Ja, men det är tyvärr troligare att de hinner eh, falla ännu mer. Så att Det jag har jobbat med och det som jag blivit bättre på och, och var mitt bästa tips för att då undvika smärtsamma förluster det är leverera inte ett bolag som du har trott. Säg, om du har gjort en analys att de ska öka omsättningen så här mycket eller de ska öka. Vdn lovar att de ska nå de här målen och de inte gör det. De levererar inte. Våga klippa navelsträngen, våga bara klippa. Och, och, och just det här med att man ska göra någon så här konstig process, man ska sälja lite först, eller så, men bara plocka bort det. Det, det är som, om man har en sportreferens, har du en startelva där en spelare inte ens är i närheten av att leverera. Så här, visst, ge, ge honom eller henne två matcher eller tre matcher och se om det kommer igång. Men efter en hel säsong med 30 raka matcher där det inte levereras, då måste du ju bara säga nu, nu, nu passar du inte här. I den här längre. Är det Mats Fenger eller vem var det du inte gillade i Hammarbys som du tänker på nu? Eller? Nej, han är, han är ju fantastiskt bra. Vem, är, vem var det du alltid hade? Ja, jag Kommer inte ihåg, men det, det finns, man har alltid någon man haka upp på. Men han är underskattad, han är klart underskattad. Nej, okay, okay. Nej, men vi kan ju säga att du är en Hammarby-supporter ja. utan dess like. Ja, det, finns, det finns de som är ännu bättre supportare än jag, men jag är, jag är ovanligt hängiven. Ja, du är i fan. toppen, definitivt. Ja, det, ja, är det, ju. Ja. Uh, och det jag vill in på nu är att du uh, har ju gjort din investering till viss del. Men precis som vi andra unga så är det första man ska investera för sin första lägenhet. Mm. Och Den köpte du ju mm. för inte så länge sedan, något år sedan eller så. Jag köpte den i coronasvackan 2020. Självklart, på tal om tajming. Ja, och då hade jag också tur, ska gudarna veta. Då hade jag också jättemycket tur. För det var precis, alltså Coronasvackan på bostadsmarknaden var extremt kort. Och bostadsmarknaden var mycket trögare än börsen. Alltså jag gick på visningar hela, från januari 2020, då hade inte corona kommit än, men ända in i maj 2020. Och när jag gick i maj, februari 2020. Då var fortfarande högtryck. Bussen var stark, ekonomin var stark. Man gick på visning. Man tyckte något var bra. Man la ett bud och ganska snabbt så bara stack det iväg. Och man var helt chanslös. Alltså, det var ju nästan så att även om man hade råd att matcha så orkade man inte. För att det bara kom bud, bud, bud. Man orkade inte vara med i budgivningen där det var 30 andra som slog om objektet. Då liksom, kändes meningslöst. Men sen så kom... Corona, börsen klappade ihop ganska snabbt. Det gick, du minns ju själv, och ni, ni som lyssnar eller tittar minns ju också själva. Det gick väldigt fort på börsen. Alltså det var liksom, när, när börsen väl fattade, när inte trillade ner, då gick det fort. Men, och då tänkte jag, aha, nu ska jag köpa bostad, gå på visning. Men det var som om inget hade hänt. Där var det fortfarande stark marknad och många på visningar och budgivningarna drog iväg. Så det var som att medan börsen brann och var ner 20 på någon vecka så var det liksom business as usual på bostadsmarknaden. Det är ungefär som den där hunden som sitter i där brinnande huset. Bara, This is fine! <laughs> och så var bostadsmarknaden ungefär. Tills någon gång, och då hade, kändes det nästan som när börsen redan hade börjat bottna, då någonstans kom det någon form av krisinsikt på bostadsmarknaden. Och då började jag helt plötsligt bli ensam på visningarna. Eh, och det var i ja, maj någon gång. Och då hade jag tur då att jag var på en visning där det inte var så många andra. Jag var inte helt ensam men det var inte många där. Och jag var den enda som var budgivare. Så jag hade tur med tajmingen och fick ett jätte, jättebra pris. Självfallet? Ja. Eh, på tal om... Eh, det var en avstickare. Ja. <laughs> jag hade väl kanske också lite tur med min egen. Men eh, det där är ju typ egentligen. Ja. Så pratar man om investeringar så pratar man om aktier normalt sett. Men det där är nog din största investering du någonsin gjort. Mm. och kronrören är det hittills den bästa om man till vad som är marknadsvärderingen. För att det blev ju en full träff. Den, den steg ju ett par hundratusen bara inom, inom ett halvår efter att jag hade köpt den. Själva studsen upp... Liksom, det, mer eller mindre tog det en månad för den att studsa 200 000 från den här coronabotten. Det var, ju, det var ju ett flyt, men, men det var ju en lång väg att spara dit. Jag började ju spara... Tidigt och bodde kvar hemma hos mamma och pappa medan jag jobbade heltid. för att hela tiden kunna, kunna stoppa undan eh, och sen jag, jag kunde ha varit ännu aggressivare i att spara. Jag fortsatte leva livet och gå på restaurang med kompisar och, och, och åka utomlands. Och så där. Eh, så hade jag varit aggressivare i så hade jag nog kunnat flytta tidigare. Men å andra sidan, så är det ju 20-årsåldern är en fantastisk period av livet. Då vill man ju liksom passa på att uppleva saker också. Och Det tycker jag också är viktigt. att man lyssnar, om Livet är ju här och nu. så Även om det är viktigt att spara och, och, och investera så får det ju aldrig gå till överdrift. Alltså det är ju, Precis som att det aldrig är gött när det är för varmt, tror jag aldrig gött när det är för kallt heller. Så precis som att det är viktigt att inte vara en sån som aldrig sparar, så är det också viktigt att det inte bli en sån som sparar rejält och kommer på sen att jäkla vad jag missar. Så att, så att, men men jag tack vare att jag sparar och jag sparade ju på börsen. Och det, det ska man ju komma ihåg att det kan ju också vara riskabelt om man ska använda pengarna snart. Eh, jag Det skulle jag till och med vilja hävda var ett lite hybris move och kanske så här i efterhand undrar jag hur jag tänkte när jag hade hela kontantinsatsen på börsen. För det hade jag verkligen. Eh, och jag hade ju tur med att jag började skala. När jag, bestämde, när jag började gå på visningar januari 2020. Då började jag skala ner min börsposition. För att då ville jag ändå kunna ha pengarna redo om det skulle bli någon slags snabb affär. Och det var ju också en ren tur att jag då inte small med allting i mars. När coronakraschen kom. För att då hade jag redan hunnit sälja av säger hälften av min börsposition eller någonting så att visserligen tappa en del pengar såklart men men det blev ingen katastrof och kris som om jag hade fortfarande legat all in och det var också mer tur tur än skicklighet i tajming. Sen som, eh, jag, jag, du och jag båda gjorde det, men du gjorde det på rätt tajming. Ja. Du hade också en kort position som dämpade fallet. Ja, precis, för att jag inte hade sålt av så hade jag också, just för att jag visste att jag vill flytta snart, så hade jag headsat upp mig med en liten kortposition för att, liksom, om det kommer en börskrasch, kunna säkra upp. så att jag inte tappar hela insatsen. Och du körde en mini -future, eller? Ja, ja. ja, exakt. Men, men, men äh, å, återigen... Det bästa hade nog varit om jag bara inte hade haft så jäkla mycket pengar på börsen. För att ska du använda det som en kontantinsats och köpa en lägenhet inom ett år, då, då ska inte pengarna ligga på börsen. Äh, men jag kunde inte hålla fingrarna borta, för att att jag tycker att börsen är så kul. Det är det det handlar om för mig också. Så här, ska man vara nyttomaximerande, avkastande, smart person så kanske man inte ska, eller så ska man inte ha pengar på börsen som man ska använda för att köpa en lägenhet om ett år. Men jag är ju inte en, en nyttomaximerande smart person. Jag är en känslomänniska. Jag tycker börsen är jäkligt roligt så jag kunde inte låta bli att ha degen där. Senare i Sparpodden. Det är också mitt bästa tips till de som eh, drömmer om att bli entreprenör eller företagare. Det som har fungerat är inte nödvändigtvis det som kommer fungera när botten är satt eller om den redan är satt alltså, och vad som kommer driva nästa cykel. Också, vilket är helt otroligt, med tanke på din ålder, du är också en entreprenör. Ja, det kan man ju... Det kan man ju säga. Det känns som att det gått lite, lite vad ska man säger, inflation, inte bara i, i världen de senaste åren, alltså, utan det, också du... inflation i uttrycket entreprenör. Ja. Eh, men men ja, jag driver ju bolag, eh, fler än ett. Eh, så, så det får man väl lov att kalla för. Och alltså, det är inte hobbyprojekt det här, Nej. utan det är ju bolag som faktiskt går bra går med vinst. Och ja, ni har för anställda också. Ja, absolut. Ja, men då är du en entreprenör. <laughs> <laughs> du är alldeles för ödmjuk. <laughs> ja. ja, men det stämmer. Jag, jag, jag driver. Eh, Utöver då att jag, jag numera då jobbar som konsult inom finans... Med, jag är moderator på, på Börs och Jag är programledare på, på liksom frilansbasis. så har jag ett annat bolag som äger och driver sajter. Eh, I det här fallet så har vi en Travsite, en spelsajt. Där liksom de fokuserar på att skapa guider och tips kring, kring det hela. Så att liksom en, en sajt som fokuserar på guider, och tips kring, och nyheter kring trav och en fokuserad på mer allmänhet, olika sporter. Då. Och så håller vi på faktiskt att smyga igång en, en, en tredje sajt som kommer fokusera mer på investeringar, så det blir kul också. Och, och baka in det intresset eh, i det hela. Men, eh, ja, men det stämmer. Och det, det var aldrig en tanke att jag skulle starta bolag på det sättet. Alltså jag satte mig aldrig ner och sa nu ska jag starta företag, eller nu ska jag bli företagare, eller nu ska jag bli entreprenör. Utan jag började, vi började, jag och, och en, en bekant kompis som heter Johan och startade första sidan, då, som var travsidan, bara på kul. Det var aldrig en tanke att nu ska det här bli ett stort, seriöst företag. eller någonting, utan Det var lite på kul, det var ett litet fritidsprojekt. Eh, första två åren gick vi back och det var bara, bara, bara för att det var roligt. Och sen när det väl började ta fart då blev det ungefär, jaha, nu, får vi, nu måste vi göra något av det här. Liksom. Men Det som är helt sjukt med när du berättar de här storyna, det är att du säger Ja, men jag hade ingen plan på att hamna som programledare inom finans. Nej. Det bara blev så, nu, nu har jag massa <laughs> jobb där. Jag hade ingen plan på något företag, men nu Nej. har vi tre. Ja. <laughs> Och det... Är det så att det är att jobba så för dig för att du har ju inte satt någon press på dig? Nej, så är det kanske. Och att jag har ju aldrig riktigt exakt vetat vad jag vill göra. Eh, och då, är det, då har det dykt upp olika möjligheter och några känns rätt och några känns fel och sen har det dykt upp sånt som känns bra. Så har man ju märkt om det funkar eller inte. Och så har jag nog haft en del tur med att det ofta har fungerat och jag tyckte det kul. Jag är en ganska lättroad person också. Jag tycker många saker är kul. Så att jag har ofta också tenderat att hamna på ställen då tycker jag det ofta är väldigt kul. Och därför... Är jag är nyfiken på James Webb, som har ställt en fråga till dig. Som är, Vad gör Albin om 25 år? <laughs> eh, ligger på en playa i Karibien. Alltså, nu är du 25 år. Mm, tror jag 50 då. Och Vi får inkludera att du har ju varit spädbarn och växt upp, <laughs> på grundskola liksom så. och grundskola. Sen har du ju gått en rask tack. Oh. 25 år till. Nej, men jag, någon, om 25 år så tror jag inte jag ligger... Förhoppningsvis ligger jag väl på, på stranden några veckor om året. För det tycker jag är rätt skönt att ladda batterierna. Men, men inte alltid. Alltså, jag, jag återigen jobbar med saker som är kul. Och de, så länge de fortsätter vara roliga så vill jag jobba med dem på ett eller annat sätt. Och, och, och det får jag hoppas att jag gör om 25 år också. Sen kan man ju alltid väga upp och ner liksom, hur mycket. Ska, för Nu jobbar jag jättemycket, för att alla mina jobb är så roliga. Eh, och Jag har inga barn som behöver uppmärksamhet och tid. och sådana saker, så Nu är det ju lätt att jobba jättemycket, och tycker att det är jättekul men då kanske man vill jobba lite mindre. det vet jag inte Men jag kommer inte ligga dygnet runt på en strand. för då det ing, får man ingen stimulans, det är inte det är alltid kul första och kanske andra veckan man ligger på stranden. Men vecka tre eller vecka 4 börjar det ju ändå krypa lite att man vill ha någonting att och, och, och göra. Liksom. Så, så är det ju. Ja, det är, ja, jag är också nyfiken på vad som händer dig om, eh, fram till 25 år. Ja, jag är nyfiken på Amen. vad som händer dig om 25 år. <laughs> se, se, se. Eh, nej, man har ingen aning, men eh, jag, har ju, jag har ju en bild av att du kommer fortsätta vara... Det känns som att du kommer att ha tre, typ fyra barn och sen kommer du vara överpositiv hela livet ut. Jag kan verkligen se framför mig, liksom så här, kärnfamiljen. Så, ja. ja, man vet aldrig. Men, men, men just det där om att man, man ska tycka saker är kul. Det är också mitt bästa tips till de som eh, drömmer om att bli entreprenör eller företagare. Man kommer ingenstans av att sätta sig ner och, och börja starta företag utifrån perspektivet att jag ska bli företagare. Eller väldigt sällan att man kommer någonstans och, och liksom försöker pressa fram någon affärsmodell och ingenstans. Utan de flesta som blir duktiga företag, och de flesta företag som blir bra är folk som utgår från något de tycker är kul, något intresse. Och sen så råkar det bara bli bolagiserat för att ja, du måste till slut bolagisera det för att det ska bli någon ordning. Eh, och det är ju för att om du hittar något intresse, något du tycker är kul då kommer du sticka ut, för du kommer tycka det är roligare än alla andra. Du kommer orka jobba mer än alla andra och du kommer orka inspirera och du kommer liksom våga marknadsföra och du kommer sälja in din idé och, och då, då lyckas du. Så, att, så att, vill man starta företag, vill man bli entreprenör börja från att du hittar nåt form av kall eller någon grej som känner det här är min grej, det behöver inte alltid vara att det är ditt största, din största hobby eller ditt intresse men då behöver det vara att det är något kall att kanske lösa ett problem eller någonting som verkligen du lär dig, liksom känna att du brinner för för att det finns alltid någon som har någon liknande idé eller sådär men det är den som tycker det är roligast och som därför orkar brinna mest, tycker det är roligast och jobbar hårdast, det är den som kommer vinna och om jag för detta till du, du är fortfarande programledare på många olika sätt och är ju inne i finansbranschen utöver att driva bolag. och så. Och så. Då blir jag ju nyfiken på om du har med dig någon spaning? Eh, för du måste väl säkert ha några spaningar. Ja, absolut. Eh, det, det har ju varit ett väldigt tufft år och, och mina investeringar har gått ganska dåligt i år. Jag har å ena sidan... Eh, under början av året så, så hade jag visserligen inte jättemycket risk men å andra sidan så, så när börsen började gå ner så började jag dippköpa lite för tidigt. Och Jag eh, började framförallt dippköpa en del i, i fastighetsaktier och det gick ju inte bra, för de har ju fortsatt ner. Så det, Där vände jag på klacken faktiskt och, och gav upp eh, efter ett tag. Eh, men sen har jag också liksom, fått lite vad ska man säga, stöd av att jag har eh, haft spackarna. Eh, två stycken, Bure och creades spacken. Där det har typ inte har hänt någonting för de sitter på en påse pengar Exakt, exakt. så att det har liksom stöttat upp lite så att det, det har inte gått jättebra för mig i år Det kunde ha gått sämre Jag är ner lite mindre än börsen Men liksom det har varit, jag, jag, I år har jag förlorat pengar jag har förlorat, Och eftersom min portfölj har växt och jag har sparat så, så har jag aldrig förlorat så här mycket pengar För när det kommer tidigare svackor Så har jag haft mindre pengar men, Så att det har ju varit ett tufft och utmanande år Eh, och, och Det har ju fortsatt vara utmanande, för att det är ett slaget år. När, är, när kommer botten? Eller Är den redan satt? Ingen vet. Eller ja, de med duktiga spåkulor vet säkert. Jag har ingen aning. Jag har inte en bra eh, och är extremt dålig på timing tycker jag själv. Eh, jag vill säga emot, men fortsätt. fortsätt. Eh, och, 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 och så att jag känner mig väldigt klu, kluven inför om botten är satt eller om det kommer senare. Men, men liksom, Det har varit ett utmanande år. Det som jag har snappat upp, som, som jag fick sagt till mig av någon annan som jag tyckte var intressant och som, jag verkligen, som fick mig verkligen öppna öronen... mycket. Och jag har glömt vem det är jag ska ge är. Och Om du lyssnar, så snälla förlåt mig. Men, men det var att det som har fungerat fram tills eh, den här börstoppen i januari eh, är inte nödvändigtvis det som kommer fungera när botten är satt eller om den redan är satt alltså, och vad som kommer att driva nästa cykel. Om man ser så här in, in fram till eh, millenniekraschen eller liksom it-kraschen. Då var det it-aktier som drev och, och, och även eh, till viss del, liksom, typ Ericsson och Nokia. De kom ju aldrig riktigt tillbaka, så de som köpte eller de som började dippköpa dem på botten och tänkte att det här nu det här blir nästa vinnare, för de var vinnare innan det här liksom klappade ihop. De, de hamnade ju på efterkälken. Och samma med de som plockade upp under liksom åren fram till och med finanskrisen. Så Vad gick bra? Ja, men det var olja och banker. i gick bra De verkligen är på börsutvecklingen. Och den som fångade upp banker efter finanskrisen tjänade ju pengar från den absoluta botten ett tag. Absolut. Men de senaste fem åren har du inte tjänat jättemycket pengar på att äga bank och olja tjänade du... Liksom, det, det, de kommer ju aldrig tillbaka. Alltså, liksom att äga typ Exxon eh, från, från finanskrisbotten, ja, det, är också samma där. det gick väl absolut bra kanske från den absoluta botten upp, men sista tio åren har inte olja varit jätteroligt. Eh, och lite samma nu. Satt man på de här supervinnarna under, under coronahåsen... det är inte... Det är inte säkert att de inte blir vinnare eh, i nästa cykel men man ska inte tro att bara för att de var vinnare fram till börsen toppar ur så är det de som blir vinnare i nästa cykel. Utan Mitt bästa tips är att våga tänka lite nytt, våga fundera. Vilka bolag kommer driva på nästa supercykel? Vad kommer bli nästa vinnare i nästa bulltrend när den kommer eller om den redan har börjat? Eh, det, är, det är lätt att tänka vad funkar förut, jag kör på det igen. Det känns tryggt, det går fort. Eh, det kan fungera, men återigen, vill du bli en stor vinnare så ska du hitta de här nya drivarna. Vad driver nästa bulltrend? Vilka kommer vara ångloket? Eh, vilka det blir? Jag har ingen aning, då hade jag redan köpt dem och tagit pengarna och stuckit. Eh, men, men... Men... Har du ingen gissning? Inte än. Eh, det känns som att dammet måste lägga sig lite från den här turbulensen som har varit. Eh, men, men, men det som blir vinnarna då, det, det är det man vill köpa nu. Så so basically vad du säger, det är att uh, so, ta Cinch som exempel. Uh. Gick kanon innan, uh. nu är den ner, vad kan det vara, 80%, men kanske mer uh. i år. Um, det behöver inte vara ja, kanonläge och dippköpa den nu, bara för att den gick bra innan. In, precis, inte av det, an, inte av den anledningen. Det kan finnas andra anledningar till att det är ett kanonläge och dippköpa Cinch, men inte bara att tänka det som gick bra innan kommer börja gå bra nu så fort basen lägger sig. Det är inte säkert. Det kan vara så, men det måste inte vara så. Och Det blir lätt att tänka att det som har eh, fallit mest från toppen måste vara de bästa köpen. Men, men det blir för first level thinking. Här, är dock, här, här kommer du få en lite tuffare fråga Ja, Det du säger är att det som har gått bra innan behöver inte gå bra nu. Nej. Det som har gått bra innan den här kraschen var ju att det var ju så här, histori, IPO ska komma in. Ja. spackarna börjar komma in där. Och så säger du till mig uh -huh. att du har investerat i spackar. Uh -huh. Hur tänker du där? Uh, är uh, inte en next level IPO-hysteri? <laughs> jo, men spackarna är ju en defensiv investering för mig. Det vill säga att, att de, de, de ligger och lufsar på eh, ganska flat medan investerarna och börsen väntar på att de ska köpa något. Jag köpte dem mycket för att jag tänkte att 2022 kan inte bli så himla bra som 2021 var. Liksom det, det, finns, det, det ska mycket till att det blir ett till festår på börsen. Och då är det bättre att köpa något som är. Liksom, fortfarande finns en uppsida i. Gör de något för i börsen gillar det, då kommer det gå upp. Men annars så kommer det hålla sig. Stå emot om det blir riktigt tuffa börstider. Men jag, ska man vara krassare så här, backarna gick ju aldrig jättebra i, det var ju inte de som... Det, det var, de var Absolut någon slags... Absolut kan jag hålla med om att de var någon slags frukt av den här supersyken och börsåsen. Men de drev ju inte jättemycket på indexutvecklingen. För Det är inte jättemånga av dem i Sverige som har rosat marknaden. än. Det har inte varit någon hysteri på spackar som har stuckit iväg flera hundra procent. Utan tar man dem jag har, de handlas ju 10 procent under IPO-kurs. Och Även efter de kom in på börsen så, ja, när de, de kanske ett steg någon procent, men, men sen backade de ju ganska snabbt ner till sin liksom, introduktionskurs. Alltså jag har ju sett att Några av de här spackarna har handlats under alltså, sin kassa. Ja, de handlas, fort, de handlas 10 procent under kassan. Jag... De gör det fortfarande? Ja, Se ja. där! Sen har de bränt lite pengar, under tiden, ska sägas, men de handlas fortfarande en bit under kassan. Ja. De är ja. ner, ner, ner ungefär 10 från, från introduktionskursen. och det är ungefär där kassan ligger. det Men borde inte så här, bara rent logiskt, för att gå till ditt försvar är det inte enklare nu för en SPAC än innan? Jo, alltså, det, är de är är jag, det är därför jag har behållit dem. För att, eh, nu, nu kanske jag tycker att den här defensiva mekanismen i dem börjar spela ut sin roll, för nu börjar det bli intressantare. Att, och hoppas på en börsvändning. Men å andra sidan så är det ju nu värderingar kommer ner till lite med sansade nivåer som de faktiskt kan hitta någonting att köpa upp. För det kanske också var ett av skälen till att de, de som jag har, Bure och Reades, aldrig köpte någonting eh, under den här superhåsen- för att allt hade föga prislappar och för många budgivare. Så de hittade ingenting som var rimligt. Nu när, när värderingar kommer ner, det likviditet försvunnit från marknaden så kanske de faktiskt kan köpa någonting till en rimlig prislapp. Och min teori Ja, det här är ett ganska köpbaserat på en ganska tafflig kortanalys. Bure och, och Creades har, har bra eh, rykte generellt. Det är respekterade investmentbolag. Min, min enkla teori är att de inte kommer vilja riskera det genom att göra något taffligt köp i sin spack, som ändå har deras varumärke i namnet. Eh, och därför kommer de se till och dra i alla kontakter och, och i hela sitt nät att det ska bli bra affärer och att det ska bli bra. Och, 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 eh, det, det är en ganska simpel analys som jag rekommenderar absolut ingen att, att rygga. Eh, whatsoever, för att Den är extremt enkel och simpel. Men jag vet hur du själv är. Om jag satte mitt namn på någonting så skulle jag ju vilja att det blev bra, annars så skulle jag känna att det att liksom skadade mig. Eh, och, och Så tror jag att Bure och det känner och jag tror att de jobbar rätt hårt för att det där ska bli bra. Och sen så... har Du ju, du är inne på Twitter och där är det väldigt populärt med utdelningar. Mm. så finns det ju FIRE-trenden, äh, Financial Independent, F äh, Retire Early. Mm. Så att äh, långa, korta drag, de vill leva på utdelningarna för att gå i tidig pension. Och så. Jag upplever att du har aldrig lockats av det. Nej är för att jag kanske jobbar... Men jag, jag har respekt för, jag tycker att hela FIRE-diskussionen har blivit ganska svartvit. En ringhörna som drömmer om FIRE och tycker det ska bli skitkul. Och en annan ringhörna som tycker att de är helt tappade och säger att de är snåla, tråkiga människor som, som inte njuter av livet. och Jag kan på något sätt stå, försöka stå lite mitt emellan att upplever att många FIRE-människor kanske inte har privilegiet att jobba med sin hobby. Utan de kanske jobbar med någonting de inte tycker är jättekul. Och då säger kanske vänner av vården, ja men byt bara jobb där. Jo men, man får faktiskt vara ödmjuk. Alla kan inte jobba med sin hobby. Alla har inte lyxen att kunna jobba med saker de tycker är kul. Och alla kanske inte ens hittar något kall de vill jobba med som de tycker är jättekul. Utan deras kall i livet kanske är att uppfostra barn. Eller vara med familjen. Eller vara ute och jogga. Eller vad det nu än är. Så att jag tycker att de som är liksom anti-FIRE eller mot FIRE ibland blir lite svartvita och inte riktigt ser FIRE-hörnets version och varför de drömmer om att faktiskt pensionera sig tidigt. Likväl som att de som är FIRE kanske inte alltid heller ser fördelarna med att faktiskt jobba på en del. För att Det är rätt kul att jobba om man hittar någonting och även om man inte hittar något kanske man vill jobba lite grann. och, och så. Men i alla fall utan att fastna i hela FIRE-debatten. I och med att jag tycker det är kul att jobba så har jag aldrig haft intresse av att, att pensionera mig tidigt. Och i och med att mitt investerande, jag, jag när jag investerar, vill maximera avkastning, så har jag aldrig varit intresserad av att leta utdelningar för utdelningarnas skull. För, och det här har säkert sagt i tusen poddar, men 10 procent absolut avkastning. det vill säga kurstillväxt plus utdelningstid, utdelningen tillsammans, kommer alltid vara bättre än 9 i direktavkastning och 0 i kurstillväxt. Enligt mig. Det vill säga, för mig handlar det om att få min portfölj att växa så mycket som möjligt. Jag har inget emot att köpa ett bolag som delar ut. Det kan vara ett väldigt sunt tecken på att de, de har stabila finanser och, och en hög lönsamhet. Men eh, jag letar inte utdelningar för utdelningarnas skull och det har blivit så ofta att när jag hittar ett bolag jag gillar så har de ofta så många grejer på gång och så många olika tillväxtben, oavsett om det handlar om att investera i, i sin egna verksamhet och växa den, eller investera i förvärv, att de inte delar ut eller delar ut lite för att de vill hålla sina pengar i arbete. Och de hittar hela tiden nya ställen att stoppa in nya projekt och nya ställen att stoppa in pengarna i. Och då blir det inte så mycket utdelningar. Jag upplever att du, när du pratar om finans, ja. så är du extremt upprymd. Du är glad och tycker det är jättekul. Och när du pratar om hästar, är du det. Och Edin Malmgård, skick, eh, förlåt, Eka Lundin ja. eh, frågade en riktigt, riktigt bra fråga, tyckte jag. Mm. Eka Lundin frågar, handen på hjärtat, mm. hästar eller aktier? Och det är ju en väldigt bra fråga. Och Den har jag fått så många gånger att jag börjat ändå fundera på den mer och mer. Eh, men, men jag skulle säga att, att som jobb, för det beror ju på vad man liksom väljer som vad... men om på hjärtat, Måste jag välja att jobba med något av det, då väljer jag aktier. Jag tycker det är roligare att jobba med aktier än med liksom trav och hästar. Eh, som fritidsintresse är det lite svårare, men där skulle jag nog ändå fortfarande säga aktier. Eh, och då är också frågan, hästar som är häst, spelar på hästar eller hästar som hästägare? Men, men jag väljer nog ändå aktier ändå det som gör det svårt är att jag, något som jag verkligen hittat en kärlek i det är just det här med hästägandet jag har verkligen fäst mig vid några av mina hästar och verkligen ser dem nästan som jag tror ungefär som folk känner till sin hund eller katt liksom men, men ska man liksom jämföra intressena och så här jag älskar att aktie jag var 15. det har ju alltid varit på något sätt det som kom först och det som har på något sätt lyst starkast du om du känner en sån kärlek till dina hästar och så ja. känner de kärlek tillbaka till dig? Har de ja. koll på vem du är? Ja, den stora tjocka som är bäst har ju lärt sig känna igen att det är han som kommer med morötterna. Så han sticker alltid ut huvudet och ser om det finns någon lite morot att sticka, sticka i. Och vad är målet för dig då? Det, alltså så här, något jag kan respektera de som kör FIRE, mm. är att de har ett väldigt tydligt mål. De ja. vet varför de investerar, de vet vad målet är. Jag vet att du investerade kontantinsatsen, för att öka på den, i hopp om att öka på den, för att köpa en första lägenhet. Ja. Okej, nu då? Ja, nu, nu, målet för portföljen och investeringarna skulle jag säga det är att få så bra avkastning som möjligt och utvecklas som investerare. Nu Varför? Var, för att jag tycker det är kul. Att se hur bra investerare kan jag kan bli. Hur många procent kan jag avkasta om året? Hur, hur stor kan jag bygga portföljen? För, det är ett intresse, och, och det är, för mig får jag en positiv kick av att se att investeringarna går bra, portföljen växer. Men jag har respekt för att det är inte alla som känner så. Många investerar ju inte för att det är så himla roligt utan för att man faktiskt drömmer om trygghet, eller lite tidigare pension eller spara undan till barnen och, och att, liksom, att själva aktiehandlandet eller investerandet i sig inte nödvändigtvis är, är liksom det roliga, utan det är att se pengarna växa. men jag tycker att för mig är det ju inte målet som är roligt, utan resan dit, så att säga. Alltså själva processen. Eh, och Sen ska jag väl säga att jag letar väl kanske lite nya mål. Alltså jag har ju satt upp, då och då i livet, har jag satt upp mål. När jag, när jag, var, när jag började se mig faktiskt satte jag faktiskt tidigt upp ett mål, ett nedskrivet mål. Jag, brukar, jag är för dålig på att skriva ner mål, det ska man egentligen göra. Att jag vill jobba med aktier. Och sen när jag väl började jobba med aktier, då, då hade jag lyckats med det. Och då blir det lite så här: vad ska jag göra nu då? Eh, och Sen så satte jag väl upp något mål. Liksom, om att... Jag ska, och det var näst andra gången i mitt liv jag skrev ner ett mål. Det var nyår 20, mellan 2019 och 2020. Nu ska jag köpa lägenhet. Och så checkade jag av den. Och sen så, vad, gör, vad gör jag nu? Då? Så Nu måste jag väl fundera lite på vad, vad jag ska ha för stort mål med livet. Eh, men... Eh, ja, jag har det också väldigt bra. Liksom. Jag trivs bra med dagarna och livet. Och, vad som händer och, och hur jag har det. och så där. Jag är väldigt tillfreds. Alltså jag måste säga, på fullaste allvar... På EFN hånade de mig så mycket om att jag inte hade köpt en lägenhet. Jag, var, jag typ 23 då. <här> och Bara vetskapen om att du började leta efter lägenheter <här> satte sån jäkla skräck i mig. <här> I vilket hånande! Du är lite äldre än mig. Ja, jag vi... är två år äldre. 2019 så köpte jag min. <här> Men jag hade ju en så här... Bara, oh, alltså, hade jag inte gjort det... Och innan väntat, mig? Ja. Oh, oh. Herregud vilka hån jag hade fått då! det <laughs> <laughs> alltså, var helt brutala. <laughs> helt brutala. Men det kanske var en bra press för dig? För du, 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 vi har jobbat tillsammans i fem år och är det någonting jag har lärt mig så är det att du jobbar ju verkligen bra under press. Yep. Eh, och när man, när man liksom tar fram lite tävlingsmänniskan och, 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 och vad ska man säga, eh, lite djävulen ur dig. Folk jobbar ju olika Vissa, vissa vill ha pepp, vissa vill ha press. Och Du är nog hellre den som tar press. Du var ju bara så här... Bara, kolla, Ara, nu har min video gått superbra, <laughs> inte din. <laughs> och du så här och bara, juden, jag ska visa honom, ska visa honom <laughs> visningar. Jäklar, nu, nu ska man... Ah, men, eh, så är det, 100 procent eh, levererar under press. Du levererar typ alldeles oavsett, som, eh, miljön. Bara ja. folk inte... Är Liksom taskiga mot dig, bara du får liksom lugn och ro. Ja, men jag, jag, jag är nog lite mer att jag levererar bättre under pepp än, än press. Men det beror nog mycket på att jag sätter väldigt mycket press på mig själv. alltså Jag, jag har ju alltid, jag har alltid varit tävlingsmänniska jag har alltid velat prestera bra. Jag har på något sätt, och Det där har jag lärt mig lite mer under livets gång. Men, men jag var en sån som all, alltid i skolan hade svårt att förstå varför andra runt omkring mig inte ville få högsta betyg eller inte ville vinna fotbollsmatchen på gympan eller inte ville vinna kullleken på rasten. För för mig, vad ska man göra med livet om man inte vill vinna eller inte vill vara bäst? Jag fattade ingenting. Liksom. Det är väl klart man vill det. Och så att, men man är ju olika. Vissa känner så, vissa känner inte. så men Jag har alltid satt den pressen på mig själv. När jag ska göra något, ska det bli bra. Är det något man kan liksom mäta, då vill jag prestera så bra det går. Så att jag, jag, tror att så här, jag sätter så hård press på mig själv ofta att, att jag tror, tror kanske att det inte behövs. Att, eller liksom, det kan nästan hjälpa de andra trycka på ännu mer. för då, Jag har redan satt så pass mycket press på mig själv. Ja, men det, det, Vad du än gör, det funkar hittills. Ja, skönt. <laughs> jag måste runda av här. Men Albin, superkul att du var tillbaka. Faktiskt Lite surrealistiskt att jag faktiskt intervjuar dig. <laughs> vi brukar intervjua någon annan tillsammans om det är någonting vi gör ihop. Så. Och till lyssnarna vill jag be om ursäkt. Då. Med att vi har känt varandra i fem år. Att det är risk att det blir lite intern skämt och, och klubb för när vi är bra vänner. Liksom. Så, <laughs> ja, exakt. Till de som har lyssnat ända hit, tack för att ni har lyssnat så här långt. Och eh, Ni får ju inte missa oss nästa onsdag när vi är tillbaka. På återseende! Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och Dessutom, vill du se mer, så har vi fler videor här borta. Klicka!